Norén, tyvärr för er del får ni inkassera ännu en förlust. Hur går känslorna? Ja, precis. Ännu en förlust, men det gäller för oss att försöka se till det positiva hela tiden i matcherna. Och vi sa det direkt efter matchen att vi ska inte tycka att det är okej att förlora och att, liksom, att det blir någon normal läge, utan vi måste ändå ta med oss det därifrån, liksom, och se det positiva i matcherna. Och jag tycker att stundtals i den här matchen så gör vi många riktigt bra saker. Ni vaskar ändå fram mycket chanser, framförallt i första perioden. Ja, precis. Vi har en del lägen, men det är väl så att det griner mot lite offensivt. Och sen så blir vi ganska hårt straffade också när det blir någon liten miss i egen zon. Är det en följd av lite självförtroende när Malmö pillar dit lite mer enkla puckar än vad ni gör? Ja, men lite så är det väl. De är inne i ett stim nu och det mesta rullar på, liksom. Och det är lite tvärtom för oss. Så att, ja, det gäller att täppa till det bak, helt enkelt. De får första målet också, det känns som det är viktigt. Ja, precis. Det kommer redan efter 2 minuter, tror jag. Och redan där börjar uppförsbacken. Men det gäller liksom att bara låta det rinna av en och ut och köra nästa byte. Kändes det viktigt för er att ni fick ett mål där i slutet? Och ni fick känna lite nät i alla fall? Ja, men såklart. Det är alltid skönt att vi kan liksom göra mål och sådär. Men jag tycker ändå att vi kan ta med oss nästan hela tredje perioden. Jag tycker vi får fast Malmö många gånger. Och vårt pressspel var riktigt bra, så att vi kan ta med oss hela den perioden. Är det så att ni växer match för match i den här ligan, att man lär sig grejer hela tiden? Ja, men jag tycker det. Jag tycker vi tar små steg hela tiden och det blir bättre och bättre i matcherna. Sen vart det ju 5-1 idag, det är kanske lite stora siffror, men jag tycker ändå att vi är inne på rätt spår. Malmös powerplay känns som det dödade fullständigt. Ja, precis. De har ju väldigt skickliga spelare där. Det blir en 3-4 crosspass där och sen smäller det, så att ja, det är något vi kan ta lärdom av. För egen del, och du kom tillbaka till klubben inför den här säsongen, varit på en utflykt i Almtuna. Hur är det att vara tillbaka i den blå och vita tröjan och nu spelar ni er hemmafärg idag? Ja, precis. Nej, det är skitkul att få komma tillbaka. Det var inte mycket att fundera på när Challe hörde av sig där i våras. Så att, jag är riktigt stolt att få komma tillbaka. Så, det är fantastiskt helt enkelt. Har du blivit en bättre back under tiden i Almtuna? Ja, jag tycker det. Jag tycker att jag har, och i Timrå också ska jag glömma, jag ska nämna dem också. Jag tycker att jag har tagit steg hela tiden och försöker ta med mig lite erfarenheter hem och göra det bästa av det, helt enkelt. Ni är ute på en roadtrip nu, det har ni varit nästan hela tiden. Hur går tugget i bussen när man förlorar? Nej, men jag tycker vi har bra stämning ändå. Vi försöker liksom, och får vi en förlust så då pratar vi igenom det direkt efter matchen. Sen försöker vi gå vidare och fokusera på nästa, helt enkelt. Så att det är bra stämning i laget då. Tror du att ni kommer närmare en seger mot Linköping på torsdag? Ja, jag tror det. Jag tror vi kommer närmare och närmare hela tiden. Så att, det måste ni göra. Ja, precis. Nej, men små steg så kommer stegen snart. Är ni beredda någonstans på att det här får bli en grissäsong? Det är många fans som säger att ja, men vi får ta att vi kanske är underdog och förlorar mycket matcher. Ja, men alltså, det är klart vi vet att det är tufft. Vi har ett ungt, orutinerat lag och det är inget att sticka under stolen med, men det är inte vårt mål liksom, att åka runt och förlora en hel säsong, utan vi vill ha 2 lag bakom oss när säsongen summeras. Sen får vi se hur långt det räcker. Det hinner hända rätt mycket innan omgång 52, kan vi vara överens om i alla fall. Ja, precis. Man såg det förra året att saker kan hända.